tema ancora. Vi börjar presentera Vigobosket. Nummer 5, Louis Görsen. Nummer 6, Robert Palke. Nummer 9, Julia Fräckling. Nummer 11, Hattis Edoy. Nummer 12, Patrik Hansen. 13, Alto Vargo. 15, Louis Görsen. Nummer 22, Donny Lindhav. Nummer 23, Marcus Gresen. Nummer 24, Thank you.
Number six, Abu Diva.
Thank you.
Yeah.
Rubén Antonardo, 10 points. Thank you.
Team. Boys on the 15 game. It's for one of the rest. Last game, mate, you know. Det är Lado. Det är Lado? Ja. Det är Lado. Ta din skiva och sen... Take your skiva... This. Take this till Lado. Is it? Vi har mera skivor. Vi har måste... This game också. Yeah? Okay. So take your... Your... Thank you.
Thank you.
sugar did anyway. Thank you.
Thank you.
Då ser du som vi har alla lag på plats för prisutdelning. Vinnaren av Skånekup 2015, åldersgruppen pojkar på den 3, Rysuta! I Fryshuset spelade Felix Lavetti, Jobo Dibba, Peter Kogura, Axel Bjellestedt, Rav Kogri, Luka Dén, Sigge Gustafsson, Viktor Johansson, Erik Borg, Filip Ruhande och Goran Amal. Coach Timo Lava. När medaljen är utdelade kommer vi att dela ut individuella priser till travlagen som att dela ut matchens kämpe och bästa spelare respektive lag och därefter följer utdelande av Åsa King och allra sist utdelande av Skåne King. Mest värdefulla spelare under turneringen. Vi ska börja med att dela ut pris till matchens kämpe, Vivi. Rise up, most fighting spirit, Vivi. Emil Svensson. Most fighting spirit i Fryshuset, Goran Amal. Player of the game, Billy, Anton Hallberg. Player of the game, Fryshuset, Benny Kukula. Då är det dags för Åsa Pien, bästa femma i årets turnering. Åsa Pien, best five in the tournament. Starting with a guard from Vigby, Anton Hallberg. Nästa spelare, ifrån med det vinnande laget, Felix Lemetti. Nästa prinsagare från bronslaget, Olle Lundqvist. Därefter har vi en spelare från finallag, det vinnande laget, Ebo Dibba. Allra sist har vi ytterligare en spelare från grundlaget, Mossadier. Visst är det på videon? Va? Kommer den upp någonstans, videon eller något? Stora prov till den videon. Ja, den skulle jag sändas på webb-tv, men det är för lätt. Ja, men både Anders och jag är lite osäker på att vi börjar på direkt när vi kommer in. Skörking i pojkar 99 från det vinnande laget, Felix Lemetti. Yeah.